Hej alla. Oj. Onsdag idag, uppdatering. Vi säger att Sky har fått lite inspiration av folket i Dandol och har bytt frisyr. För att helt ärligt så hittar jag ingen frisyr i den färgen som jag ville ha. Så att vi tar och går efter färg istället för frisyr. Men jag kände att jag ville se ut så här idag med tanke på att vi de här kläderna släpptes. Och de finns här borta. Jag kan faktiskt visa det när vi sticker iväg. Vi ska till Wildwoods, men jag vet inte vilken väg jag vill ta, om vi ska ta transport till Wildwoods eller Wildwoods eller om vi ska springa. Jag tror att vi sparar lite tid om vi springer. Springer om vi inte springer. Här har vi en butik och här köper vi de kläderna. Jag har redan köpt allting. Lalalala. Vi gör så här att vi går tillbaka till transporten och så ska vi åka till Wildwoods. Så ska vi lyssna på en historia som Eurovik Ranger ska berätta för oss. Och Embermane ser ut som Embermane gör. A.k.a. Blaze. Har ni inte sett serien så finns den på SSO's YouTube-kanal. Den var helt okej, lite kort. Men absolut helt okej. Jag pratade lite om den när jag hade live för några dagar sedan. Ni får gärna berätta vad ni tyckte. Jag vill veta. Jag är intresserad. Jag är nyfiken. Jag kanske låter historien tala för sig själv under den här uppdateringen. Vi får se vad som händer. För jag orkar inte sitta här och ha högläsning. Jag är för trög för det. Sorry, what? Okej. Okay. Jag ska springa runt här och leta efter saker. Ja, okej. Okay. Jag ska plocka upp grejen här. Varför? Ni kunde gjort det här själva. Jag frågar mig inte heller varför jag kollar på spelet istället för att kolla på kartan, för att nu är jag så trög. Nej, vi går längre fram till den istället och så går vi uppåt sen. Det var länge sedan jag hörde det här träljudet. Jag vet inte om det hörs, för att jag har höjt ljudet i spelet men inte sådär värst. Kan du svänga och chilla och... Nej, det var en där bort också. Upp, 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 upp. Hur många behövde vi? 5 stycken tror jag det var. Här har vi den också. En till. Ska se om vi hittar den sista. Eller det finns ju en hel del, men jag vill bara få tag i närmsta bästa grejen. Men det går bra att hoppa idag. Det ska ju vara en här. Jag har den uppe på klippan. Ja. Jag tycker det är så snårigt i den här skogen. Jag blir galen av att springa runt här inne. Var är den då? Ja, där. Okej, så. Ska vi tillbaka dit nu? Jajamän. Ja. De har ju även lovat oss att de ska öppna en till del av Wildwoods detta året någon gång. Vi vet inte när, men det ska bli jättespännande att se. Sen ska vi antagligen få uppdaterade karaktärer, våra karaktärer. Sen så vet jag att vi skulle få, om ni har sett på, jag tror det var på Twitter, jag såg det på en server, att de ska släppa ett Gotlands... En Gotlandsponny. Eller inte en utan fler, men de ska släppa rasen Gotlandsponnyer. Och jag är så taggad för att min första sjötest IRL var ett Gotlandsruss. Och hon var så söt och så fin. Och jag var ah! I was so happy. Jag behövde inte hoppa av kanske. Förlåt. Hoppa upp igen. Ja, jag har tränat på Embermane för att jag
Tyckte det var fult att springa runt utan träns. Då jag själv tycker det är helt sinnessjukt folk som kan styra hästen utan träns. Men jag tycker det ser dumt ut. Vår ryttare är inte så duktig. Jag tycker inte hon är så duktig i alla fall. Men hur långt bort ska vi nu? Ja, det var inte så långt. Som jag trodde. Jag trodde det var typ av hela kartan. Jag bara, vad alltså det? Var ska vi nu då? Nej men vad gör du? Sluta! Jag vill ta mina genvägar och jag vill gärna slippa... Tack. Ursäkta att jag är lite tystare än vanligt, men jag är väldigt trött och det är mycket tankar som snurrar i mitt huvud nu. Obligatoriska gäspen. Jag ska upp här på något sätt. Nej! Men. Jag ska upp där. Ja, jag ska upp i tornet. Okej, kan vi gå upp det här hållet? Annars måste jag vända. Vi kan gå upp det här hållet. Nice. Just, jag hör radion på också. Jag hoppas inte ni hör den i bakgrunden. Jag glömde sänka den och nu är det för sent. Upp. Hoppa av. Jaha. Nej men vad mojsigt. Vi ska... Ska vi upp? Jag vill veta om vi ska upp. Vi kunde ju gå upp innan. Vad jobbigt. Jag vill bara veta om vi ska upp här, för jag, det känns som att... Oh ja, yeah, I didn't know this, dödskalle under jacka. Men vänta nu här, dödskallen på jackan på Skies i serien var faktiskt inte grön, den var faktiskt vit. Vi skulle inte upp hit. Okej, okay, fine. Men lönt att man sprang hela vägen hit då. Men gud vad alla flyger. Alltså vad är det här för bugg? Ja, du står normalt. Spök du soon. Upp igen. Jag går all in och cosplayar i det här spelet tydligen. Ska vi tillbaka till dem eller vad händer? Ja, det ska vi. Vi ska hitåt då. Ja. Jag kan inte styra idag. Det går så bra alltså. Jag har även planerat en... typ outfit-roulette som jag gjorde med Rebecca för något år sedan, ett och ett halvt år sedan, som jag ska göra med henne. Tror vi spelar in den idag, om hon hade tid. Och så släpper jag den imorgon. Så vi får se hur det blir. Jag ska hitta en bra hemsida som vi kan randomisera saker på i alla fall, för att jag tror inte jag vill använda mig av random.org igen. Och så ska vi försöka lista ut ett bra system för att det inte ska bli så mycket sidoskrollande som det blev för mig och Rebecca. Vi kommer använda oss av globala shoppen, inte av gallerien. Ja, nu måste jag hoppa om. Ja, men stanna häst. Hold on. Min häst kunde ju tänt eld istället. Det hade ju varit mycket bättre. Den har ju flames. Vi kan sätta flames på hovarna. Det är synd att de här inte kan ha benlindar. I så fall hade jag haft flames på min häst. Som alla konstiga bilnissar har på sina bilar. Flames. Bro. Vi får lite XP i alla fall. Jag säger inte nej. Okay. Oh. Jag låter texten vara på lite längre för er som faktiskt vill läsa det i efterhand. Jag snabbläser bara lite.
Ja, jättekult. Här är ingen jag känner. Jag ser inga gula namn. Men vad alla är i vägen då? Okidoki, var... Jag letar där, sure. Det går jättebra för mig nu. Vi ska inte ditåt, vi ska hitåt. Okej, vi ska mer mot the water. Vi tar inte det hållet igen eftersom vi alltid bara dör där, utan vi dör här istället. Hoppla. Så jag börjar ju låta som ett... Jag är inte förkyld, jag har bara druckit extremt dåligt de senaste 2 dagarna, så jag är helt slem i halsen. Det är bra att jag har musik i mina videor, för att annars hade det blivit fruktansvärt tyst. Vad fan ska vi upp igen? Jag orkar inte. Kan vi typ ner hit istället? Åh, pumpahäst! Vilken delay-reaktion. Åh, pumpahäst! Nu ska vi upp där uppe. Okej, fine. Pumpahäst med julget. Absolut. Kan man ju ha om man inte har OCD. Men chilla, jag vill bara klicka på grejer. Jag vill hitta ledtrådar. Kolla en kråka. Jag ser lite för glad ut, jag är lite rädd nu. Åh, vi hittade direkt. Vad nice. Tillbaka till Rohan. Let's go, let's go, let's go, let's go. We can never stop. Men jag minns inte att Sky hade så här korta byxor på sig. Jag har faktiskt varit väldigt observant under seriens gång. Så vet jag att hennes skor var svarta, inte blåa. Ja, då ska han på ryggen vara vit. Star Stable. Jag håller på att springa ifrån det jag ska pilla på. Men vad va? Men vänta nu här, det här make ju jättemycket sens. Var jag inte klar här eller vad är det som händer? Men driver du med mig? Då går vi väl upp igen då. Men jag tyckte jag var klar. Nej, okej. Okay. Fine. Lönt. Ta kikaren. Är jag klar här uppe nu eller kan jag gå vidare? Nej, inte eller. Är jag klar här uppe nu så jag kan gå vidare? Nu ska vi tillbaka. Okej, okay, great. Det här är min häst. Nu ska vi tillbaka. Nu ska jag... Nej, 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 nej. Alltså, det går bra idag. Jag känner livet i mig när jag kraschar överallt i Star Stable. Vad i hela friden är det som händer idag? Vad hände med vattnet där? Alltså, herregud, nu... Det är så snyggt alltihopa. Nej, men vi ska... Jag kan inte tänka idag. Jag känner mig typ påverkad, men det är jag inte. Är inte det. Jag behöver inte göra tävlingarna med den här hästen i alla fall. Känns lite onödigt. Nej, men nu ringer min telefon också. Det var ju jättebra. Nej, jag får faktiskt vänta. Jag orkar inte. Det var min kära moster. Men jag sitter och spelar in just nu, så att hon får faktiskt vänta. Jag tror inte min familj är varse om att jag sitter och spelar in varje onsdag, men... Nu gör jag det, så då tänker jag inte svara i telefon. Min mormor hade tur. Hon ringde faktiskt innan jag började spela in, så att jag kunde faktiskt prata med henne. Det där var lite coolt. Nu ska vi springa bort hit och så ska vi se vad det finns här borta.
Hur mycket springande fram och tillbaka är det här egentligen? För att det här känns lite repetitivt redan nu, kan jag säga. Nej! Jag fick inte ens komma upp. Men du dämpar ju min fart. Alltså Star Stable. Snälla, gör hästarna lite mer typ... Alltså, var användbara. De måste kunna klättra lite högre än vad de kan. Det här är ju helt värdo. Så, kan vi gå tillbaka nu? Ja. Okej, det här känns mest som en video där jag springer fram och tillbaka. Ja, det finns en story man ska läsa. Tror ni jag orkar? Ja, lite, men inte hela. Jag är för lat för det. Och sen när jag spelar in så brukar jag känna mig extremt stressad för att det inte ska ta för lång tid. Så att då brukar jag skumläsa igenom allting som SSO har skrivit liksom. Men det är jag. Och så körde äckliga mopeder på utsidan. Snälla, typ bort härifrån eller skaffa en bil som är tyst. Så himla jobbig jag är idag. Alla typ ljud irriterar mig idag. Alltså här är alldeles för mycket folk. Det är inte hälften så mycket som det kan vara, jag vet det. Men det är för mycket folk för mig. Nu går vi upp här. Och så går vi hit. Kan vi snälla bara typ avsluta det här? Kom igen då. Ja. Allihopa, vad bra. Men mina grannar får ju också hålla tyst, jättegärna. Det var väl jag som hittade grejer, inte du. Okej, nu är det alldeles mycket text, nu blir jag galen. Så. Nej, jag har inte tålamod när det gäller text. Jag har tålamod när det gäller annat. Inte text. Text är helt uträknat i min värld. Nej, men det skulle ju ta slut här. Bla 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 bla, nu orkar jag faktiskt inte mer. Nu vill jag. Nu känner jag mig bara stressad bara för att jag vill ringa tillbaka till henne. Jag är klar. Men vad bra, vad fick vi för... Vad fick vi för... Åh, vi fick en... Men det var ju lite festligt. Vi fick en sån här svart Eurovik Rangers jacka. Det var ju faktiskt lite nice. Men for now så kommer jag faktiskt att se ut så här. För att det är nice. Jag har mina vanliga kläder som jag bytte ifrån. Så här ska det inte se ut. App, app, app. Så ska det se ut. Ja, men jag tror att det får summera allting för idag. Och så hoppas jag att ni är lite taggade i alla fall för outfitrouletten som vi ska släppa i morgon. Förhoppningsvis. Blir det ändrade planer så blir det det. Men vad jag har planerat så ska det komma ut en outfitroulette imorgon med mig och Hanna. Då vi köper hästar, outfits och hela köret. Men ni får ha det så bra så länge, så ses vi igen antagligen imorgon. Annars ses vi till helgen eller nästa vecka. Bye!